tänkte jag att vi ska jobba lite grann med en låt ifrån södra Dalarna. Det är en polska efter Matses Anders. Och den står alltså rubricerad som polska om man tittar efter notuppteckningar. Men jag misstänker att det här är en polonäs. Och då tänker jag så här då att 1800-talslåtar, det är polskor. 1700-talet, det är polonäs. Alltså polonäsen var ju liksom en för tidigare än polskan som dans, så att säga. Så jag tänker alltså, polska, det är dans i bystugan. Polonäs, det är en bal på slottet. Då tror jag du förstår hur jag tänker. Och den här melodin, den känns mer som en bal på slottet än som en dans i bystugan. Den går i A-dur. Jag ska spela den ett varv så att du kan avgöra om det är någonting som du vill lära dig eller inte. Introt kommer så här då. Ungefär så då. Och då ska vi se hur går vi vidare. Vi tar den går ju ganska sakta i sig, men vi tar den sakta med allt. Och det är inte så mycket, det är lite drillar på vissa ställen. Och det är inte alls nödvändigt att du gör dem på samma ställen, men jag tar det sakta med allt. Med intro. Thank you.
Och stråkföringen har ingen sån här typisk polske stråkföring mönster, utan jag binder lite. Jag tänker ju en bal på slottet och det påverkar stråkföringen. Ja, jag ska visa hur jag gör. Om jag kan. Med fotstamp, tänker jag. Liksom. En, två, tre. En, två, tre. Nej, det har varit för svårt. En gång till då. Nej, då tappar jag stråkföringen. Ge mig en chans till. En, två, tre. Ju inte lika. Nu tänker jag bara på fötterna. om jag tar det lite i tempo då. Jag fick till det rätt med både fötter och fingrar och det lilla jag har i huvudet. Vad svårt det blev. Men okej, låten är lätt, men när man liksom blandar in och ska liksom förklara allting samtidigt, då blir det svårt. Nu avslutar vi dagens lektion med att jag spelar den här låten två gånger och du kan lyssna eller försöka att spela med eller ja. En 1700-tals polonäs från södra Dalarna i A-dur. Thank you.
väl en bal på slottet. Som Askungen sa. Ja, en polonäs från södra Dalarna. Ja, det viktigaste. Lycka till med din version av den här låten. Tack för idag. Vi ses när vi råkas.